Osjön. Lägerplats finns där, badplats också. Jag kommer inte att bada. Jävla lervällning över hela jävla torsen alltså. Ja, bra åt helvete. Välkommen ut på äventyr med Örnmalm. Nu jävla kör vi. Nu är det ju så att säga knädjup. Så kan det vara när man ägnar sig åt påskvandring. Lite blött. Snyggt. Snyggt jobbat. Åh, fy fan vad härligt. Har du provat olika än man tält eller? Ja, det här är ju bättre än allt annat. Det är så. Härliga tider. Jag håller på att värma upp fötterna lite grann efter kvällsdoppet här. Härligt. Sådär ja, då har vi kommit fram till Knutby här och nu ska vi ta och styra kosan mot Horsen till att börja med. Vi ska se här, jag har ju den här Upplandsleds-appen då på mobilen och det är väl den jag har tänkt navigera med hjälp av. Ska väl inte bli så jävla avancerad navigering men ja, Upplandsleds-appen det är ju ändå ett måste. Ja, nu kör vi. Välkommen till Upplandsleden igen. Och glad påsk. Happy days. Så då har vi ju alltid de här orangea markeringarna på stolpar och träd så småningom också. När vi kommer in i skogen då. Jag ska ta och läsa lite grann om den här etappen vad vi har förväntat oss här framöver. Ska vi se så vi får bra ljus här. Så första etappen från Knutby till Bennebol, jag vet inte hur fan man uttalar det där. 14 kilometer och som sagt då kommer vi först till Horsjön. På våren är sjön full med änder, gäss och svanar samtidigt som havsörnen och andra rovfåglar svävar över vattnet. Alltså det hade ju inte varit tråkigt och få bevittna det. Alltså vilket underbart väder. Damn. Jag ser fram emot att bränna flinten efter ett halvårs frånvaro av solsken. Men nu jävla ska jag få all tänkbar solenergi som jag bara kan suga åt mig för att nu behövs det verkligen. Det har varit en lång vinter. Men oj så härligt att få komma ut alltså. Shit vad härligt. Jag har på mig, ja. Lätt klädsel, lätt vindjacka, bara en tunn sån här underställströja, löpartröja här under och friluftsbyxor. Och ånghandskar. Merrell Vapor Gloves, så lätta skor. Det är klädseln för dagen. Packningen väger ungefär ja, mellan 9 och 10 kilo. Den kommer nog väga 9 kilo när jag är klar med det här. Så jag har tagit med mig lite bränsle och
till jetboilen och 4 stycken frystorkade portioner och så 8 flapjacks och så en massa te och kaffe. Det blir bra. Det kommer nog gå åt. All right, nu fortsätter vi. Oj så härligt. Oj så härligt. Påskvandring på barmark. Jag är ju inte riktigt van vid att det ska vara sånt här sommarväder under påsken. Jag är ju van vid att tälta på isen och pimpla röding. Det är det man har gjort sen man var tonåring. Då får vi till Arjeplog, till Akkarisjavre. Slog upp tältet jävlat mitt ute på isen. Pimpla röding. Men lite kontraster. Men jävla fina minnen alltså. Passa på att hälsa till Funky P Crew. Mina homeboys från Norrland. Jag saknar er. Vi ses till sommaren. Vandra genom sumpskogen ut i fågeltornet. Stigen är 0,5 km lång. Då ska vi dit då, fågeltornet. Så vi är ju där nu. Då ska vi dit. Vi ska kliva upp i fågeltornet. Det här blir perfekt. Så, jag bara forcera här. Härliga tider. Jävlar vad blött det var. Om vi riktigt tur får vi se en vårgroda här nu. Någonstans kanske också. En pabbor. Kolla. Här blir fortfarande lite is. Ice, ice, baby. Det här var ju ett riktigt bra projekt. Jag skrämde i vägen. Nu ska vi upp i tornet. Nu är det fan bäst att vi får se lite havsörn här. Det var dess vanor. Hej då fågeltornet, tack för att vi fick se svanar och fiskljus i alla fall. Och sen var den där sista svävan där, vad det vet jag inte. Man kanske får investera i en kikare så småningom. Så, nu kör vi.
Så de är jäkligt snabbtorkande, de här hagelbrallorna, det kan jag verkligen säga. Riktigt bra, bra skit. Det är såna här blåa markeringar. Samma färg som på byxorna. Så, nu är vi på barmark igen här. Tillbaks till led. Fan, hej folk. Vad som håller på att hosta. Ja, vad kör vi? Nu kör vi. Kolla. Det är Kalle Anka. Mr. Donald Duck. Det är perfekt passage här. Ja, jag ska ta och forcera till vindskyddet i Stortickern. Där är den. Och jag är där. Norrviken av Horsjön ska vi runda och sen så kommer vi så småningom till Stortickern. Då ska jag sätta mig där i vindskyddet och äta lunch och dricka kaffe. Det blir en bra plan. Jo, det var inte så charmig natur här. Det är mest sånt här kalhygge. Så inte mycket att filma här egentligen. Men vädret är hur som helst. Det är ju helt fantastiskt. Nu är vi på G. Här har vi lite is igen. Lite blött och så. Ska vi se. Jaha. Det har alltså funnits en spång där. Men inte längre. Då är det frågan om vi ska gå runt här istället. Vi rundar här. Jävligt mycket vatten där faktiskt. Ska gå runt här. Nu får jag tänka om att bli blött här också. Ja, ja. Då får man leva om. Det är ju lite så att säga tjusningen med såna här vårvandringar. Eller påskvandring i det här fallet. Att ja, man kan ju vara god och blött. Det var ju lite djupare än vad jag hade räknat med då. Så det
fick man se ett jävla kvas där också. Det går ju bra det här. Nu jävlar är vi ute på äventyr alltså. Jävla lervällning över hela jävla torsen alltså. Sen då. Ja, bra åt helvete. Välkommen ut på äventyr med Örnmalm. Nu jävla kör vi. Det här är mycket roligare än att hänga på kontoret. This is all touch nature. Oh my god. Jag är helt jävla blöt från topp till tå här. Men här är tur att det är varmt. Så löser vi det här problemet också. Ja, fan, det var årets första bad där. Riktigt härligt. Fin vattnet var det ju också. Riktigt mumsigt. Fy fan. Oj. Oh. Så, nu har vi lämnat den där kalhygget bakom oss. Nu ska vi kliva in i lite trevligare miljö här. Har vi tagit några höjdmeter här också. Nu har det fläktat lite grann här också. Oh, tur man har snabbtorkande kläder på sig. Och allt som inte tål vatten i ryggsäcken har vi packat i vattentäta packpåsar. Så det blir ju ändå så, helt okej det här. Ska vi se här. Jag tror nästan att jag skulle nog rekommendera att man väntar lite längre än till påsken i alla fall innan man tar stan. Den här utmaningen som vi ser här. För att här går det blött alltså. Leden går ju ibland på ställen där det är hur mycket vatten som helst. Smält vatten. Kanske man hade kunnat vänta till Valborg i alla fall eller någonting. En bra vecka till. Jag tror Valborg är en ganska bra tid och ta årets första vandring. Så, nu ska vi ta och knata här efter grusvägen en bit. Nu är det inte så länge kvar tills vi är framme vid vindskyddet där. Passar ju perfekt, jag börjar kurra lite i magen nu. Det ska bli gott med frystorkat, vi får se vad det blir för någonting. Jag hade någon sån här gamla påsar från fjolåret som du vet de där som han inte tyckte om. Och så sen så har man bara lämnat dem. Så det blir verkligen de här finaste måltiderna. Resterna från fjolårets äventyr. Alltså den här är inte så dum ändå. Faktiskt. Jag tror att jag tog den, jag började med den bästa. Nu kommer det bara att bli sämre smakupplevelse här. Framöver.